Hej allesammans och välkomna till mig och mitt osminkade ansikte. Idag hade jag tänkt att vi skulle öppna Look Fantastic och Rodeol boxen. Jag tror att man säger så, Rodeol. Jag vet inte. Det här är en fantastiskt fin box, kolla det är liksom den är så himla fin. Jag visste inte att jag skulle få den här hemskickad, men det fick jag. Och Rodeol är en sån här riktigt lyxmärke med riktigt high-end grejer. Och jag har inte läst någonting om den här boxen. Men det brukar vara så att om man har en prenumeration på Look Fantastic så får man lite rabatt på limited edition-boxarna. All information om det där, inklusive min reklamlänk om du vill stötta mig och min kanal, är nere i beskrivningen. Så glöm inte bort att kika på det. Jag har alltså inte läst någonting om den här boxen. Men eftersom den är färgen som den är, så tror jag att det här är en vitamin C-box. Alltså, jag tror att det här är Rodeols vitamin C-range, vilket jag hoppas. Så vi ska öppna. Det står The Rodeol Limited Edition Box, September 2019. Jag antar att den här är släppt nu, annars kommer den att släppas i dagarna, antar jag. Det brukar vara så. Okej. I'm already excited. Alltså, jag är redan så himla taggad. Okej, det första som jag ser i boxen är en full size utav Rodeols Vitamin C Brightening Cleanser. My god. Det här kommer jag nog antagligen att spara allting av. Åh, yes, kolla vilken jävla förpackning. Kolla, matcha mina naglar. Vitamin C Brightening Cleanser. Det är en gel cleanser som har vitamin C och exfoliating AHAs i sig. Spännande, så den här blir ju nice tror jag. Gud, full size. Den här boxen kostar nog en del, för att jag ser att det här är inte enda full size grejen i den här. Så den här boxen är nog inte jättebillig, vilket är helt okej. Sedan är det faktiskt två stycken utan det här. Det här är Rodeols Vitamin C Energizing Face Mask. Och det här är Brighten and Renew. Det här är en mask med, den är Instant Rejuvenating, Retexturizing and Illuminating with vitamin C, vitamin B3, amino acids and hyaluronic acid. Alltså, löjligt taggad. Två stycken också, nice. Alltså verkligen super nice. Kommer testa kanske till och med redan idag, om jag ska vara ärlig. Super super taggad. Nästa grej är vitamin C eye soufflé. Soufflé, jag vet inte riktigt vad det betyder. Nu ska vi se. Rich eye cream med 2% vitamin C for a visibly brighter, more even looking under eye. Så det är alltså en ögonkräm. Åh, gud! Kolla lyxburken. Kolla på lyxburken. Jag måste bara... Det här måste ju också vara en full size. En tjock ögonkräm ser jag att det är. Okej, undrar om jag ska... Oj! Nu stängde jag iväg locket på marken, hörni. Bra kämpat, hörni. Hur ska jag få upp den? Nu ska vi se. Okej, excited. Full size ögonkräm. Gud, undrar om det är en hel rutin i den här. Det känns spontant så. Om jag ska vara ärlig. Det här är för övrigt 15 ml. Så en ganska liten ögonkräm. Jag tror att det här är full size ögonkrämen. Och klänsen var 135 ml. Vilket är en full size. Sedan har jag någonting litet här. Det här är vitamin C drops. 6% vitamin C komplex. Avoid eye contact. Det här är ett serum antar jag. 10 ml. Eller centiliter. Nej, milliliter. Inte centiliter. Den ser rätt goopy ut här i. Men det är väl vitamin C. Spännande. Jag brukar inte använda så mycket vitamin C. Så jag är taggad. Det är två saker kvar här i. Det är vitamin C Rodeol Face Soufflé. Det här antar jag är typ som en dagkräm då. Åh, jävlar vad gott det luktar. Det här antar jag är dagkrämsvarianten utav ögonsufflén, och den här är nog inte full size, eller det är den inte. Men det är 15 ml är ändå väldigt stort prov, den räcker ändå väldigt väldigt länge. Nu är det en sak kvar i boxen, för övrigt så är boxen sjukt inuti. Det här är Glow Tonic från Rodeol, och jag älskar, vad menar jag, älskar Pixies Glow Tonic. Jag gillar överlag såna här med vitamin C, brightening tonic with a 5% acid complex and vitamin C. Okej. Så egentligen ordningen då är ju tänkt att det är rengöring. Sedan är det ansiktsvatten då. Serum eller, och eller sheet mask.
sedan ögon- och dagkräm. Alltså, vilken jävla box. Alltså Rodial är ju ett lyxmärke och det är jättekul. Jag kommer absolut, jag tror att det här är en av få boxar som vi har fått på senaste. Där jag vill ha kvar allting. Jag kommer absolut att göra en sån här liten Instagram recension. Eller ni vet, en sån här liten video typ där jag testar dem och så. Då brukar jag skriva lite. Så kan ni fråga lite på den posten om ni är sugna på mer. Super super fin box. Älskar det. Matcha naglarna. Kul att få testa Rodial. Mycket bra. Det blev en ganska kort video men jag är super super taggad på det här verkligen. Så jag hoppas att ni också är det. Sjukt fina grejer som sagt. Jag blir lite så här overwhelmed typ. Men så taggad. Så tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera innan ni går härifrån. Och det där var min hund som nu vill gå ut. Så vi hörs igen i min nästa video. Bye!